Tjena på er allihopa! Välkomna till FireMic Testar! Jag ska få be en sån här. Hålla på en minut. Det är en apotekarens... Håll den så istället. Apotekarens bryggmust. Och den innehåller då tre delar julmust och en del alkoholfri julöl. Så att den har aldrig provat innan, så det kan bli intressant och kolla hur den är. Jag kan börja med att lukta på den. Den luktar typ svagdricka åt det hållet. Fint skum blir det. Ja, svag dricka ölaktigt, ingen tendens till julmust, jag har fast sagt tre delar. Lite annorlunda smaken. Den har inte mycket julmustsmak kan jag säga. Smakar rätt mycket julöl. Och den har inte mycket av svagdrickan heller. Den luktar mer svagdrickan än vad den smakar. Men jag kan tänka mig att den är god till man sitter och äter varmmaten och sånt där. Ja. Då kan den vara rätt god att dricka till. Men de som är ute efter julmussmak ska inte köpa denna. Men den är ett gott alternativ till julölen. Jag ser. För den är fyllig och den påminner lite grann om mörkt öl, för det är så här riktigt fyllig i smaken. Står det något speciellt om den? Nej, det är väl humlen eller den här ölen som träder igenom. Nej, men helt klart godkänt. Så att den får lätt 10 av 10 för mig. Ha det bra. Hej då!